Det finns en del ritualer som vem som helst kan göra hemma. Ritualer som oftast kräver få ingredienser och föremål. Men de mest genomförliga ritualerna är också de farligaste. The Three Kings Ritual är en av dem. Det du behöver är tre stolar, varav två ska ha varsin spegel placerad ståendes eller lutandes på sig. Denna ritual sägs vara en av de farligaste att göra i sitt hem. Och vi har lyckats övertala Mikael om att få utföra The Three Kings Ritual i hans källare. Välkommen ska ni vara till Swedish Ghost Lovers. Idag så ska vi göra en ritual som många av er tittare har tjatat på oss att vi ska göra. Och nu ska vi äntligen göra den. The Three Kings Ritual. Och med oss idag har vi den enormt stora, magnifika och muskulösa Mike. Hello. Vi har med oss the most evil of beings, the evil suddiga Sane. Där kommer du fram, nu ser man dig. Och jag vill också poängtera innan kommentarsfältet gör det att det här är bara en utav säkert 200 sätt som man kan göra den ritualen på. Så innan ni kommenterar, ni gör fel! Det finns typ nästan inget fel du kan göra i den här. Det finns några fel som är tydliga regler och de håller vi oss till. Men bara så ni vet, det finns jättemånga sätt att göra den ritualen på. Så nu vet ni det. Och som tur är så har Mikael anmält sig frivillig till att vara kungen i den här leken. Och då säger du att jag har anmält mig till allting. Du anmäler dig frivillig när du föddes. Men att vara kung, det är väl inte så fel? Nej. Nej, det låter jättebra. Nästan lite mysigt. Men det låter faktiskt lite bra för att vara sant faktiskt. Och det innebär att som kung så ska han sitta på tronen, det vill säga mittenstolen. Utöver speglarna och stolarna så behövs några grejer till. Ett ljus som symboliserar att ritualen är igång. Det vill säga, när den slocknar så är ritualen över. Stolen, eller tronen, i mitten måste peka mot norr. Det är även viktigt att täcka för eventuella fönster så inget naturligt ljus träder in i rummet. Mikael, du ska hitta ett objekt som betyder mycket för dig. Ett nostalgiskt objekt som du känner dig trygg med. Vad tänker du på då? Du tar Gizmo. Ja. Det där är ditt trygghetsobjekt. Om allting skulle skita som huset börjar brinna så är det den där som kommer att rädda dig. Mm. Fråga mig inte hur, men internet sa det. Okay. Nu har vi redan satt upp nere i källaren och det ska man. Vi har liksom förberett scenen så att säga. Men det finns några så kallade abort missions som jag valt att kalla dem. När vi lämnade källaren så var vi väldigt noga med att stänga dörren in till rummet. När vi går ner nu, om dörren är öppen så är det abort mission. Och abort mission betyder att vi måste lämna huset. Alla måste ut. Ut härifrån och vi får inte komma tillbaka hit förrän klockan 6 på morgonen. Det finns några till abort missions men de kommer jag ta när vi har gått dit ner. Instruktionerna varierar men alla sätt att utföra ritualen på kräver att du gör det på natten. Därför lägger vi oss och sover. Och vaknar klockan 03.00 för att bege oss ner i källaren. Okej, nu har vi väntat ett tag. Det är jävligt tidigt på morgonen just nu. Eller, ja, klockan är 3 på natten. Mm. Är du trött? Ja. Du har Gizmo? Ja. Jajamän, perfekt. Mm. Om dörren där nere nu är öppen. Jag lämnar den stängd. Där är abort mission. Dörren är stängd, så det är lugnt. Alltså dörren har ingen handtag, så man vill inte bli instängd. Nej, men vi kommer vara på den här sidan. Okej, Mike. Nu ska du få tända ett light. Här.
Ja, du menar sånt light. Jag tänkte så att du får tända. Du ska tända ett sånt här light, du ska inte tända den jävla lampan. Jag tänder lampan. Det är nu dags för Mikael att inträda tronen och därmed börja ritualen. Vi ska snart dra igång. Du har ditt ljus redo. Ja. Du har din mogwai redo. Ja, jag vill. Och just det, jag glömmer nämna. Vi har satt upp såna här i hela huset. Vi har GoPros lite här och där. Så att ifall någonting händer här uppe på övervåningen medan vi är där nere, these guys will catch it. Så, du ska basically sitta här nu en timme och ställa frågor. Du får ställa vilka frågor du vill. Och jag tänkte just säga till Mikael, du får inte titta in i speglarna. Okay. Det är det sista du ska göra. Du får inte ens snegla in i speglarna. De är bara där för att vara dina motspelare. Men du får inte titta in i speglarna. Vad händer om jag skulle göra det då? Det är väldigt oklart vad man kan komma att se i speglarna. Vissa människor har sett tvistade versioner av sig själva i reflektionen. Medan andra har sett varelser bortom all beskrivning. Den som utför ritualen sitter i mittenstolen som konungen. De andra två speglarna representerar en drottning och en narr. Men man vet inte vilken som är vilken. Detta ska ses ur speglarnas perspektiv också, då varje spegel och vad som finns där i ser sig själv som konungen och det andra som narr eller drottning. Därav namnet The Three Kings. Så, titta aldrig in i speglarna. Du vet att jag kommer kolla in i speglarna. Du ska inte titta in i spegeln. Och du får inte heller titta på ljuset. Du får inte titta på ljuset, du får inte titta på någon av speglarna, men du får titta rakt fram. Nu är det dags att sätta igång ritualen. Jag och Sanna är placerade rakt utanför rummet för att hålla ögon och öron öppna för underliga ljud. När ritualen är över och ska avslutas så behöver vi ropa Mikaels namn och han behöver svara oss. Jag och Sanna kommer vara Mikaels så kallade guardians. Vi kommer vakta utanför och lyssna efter ljud. Egentligen så ska man ha en fläkt till den här leken och den är till för att blåsa ut ljuset Mikael håller i. För blåser ljuset ut sig så är ritualen över och vi har failat. Det blir alltså ingen abort mission, men vi har bara failat helt enkelt. Varför har vi ingen fläkt? För att det inte fanns några eluttag. Fuck. Då sitter vi positionerade. Mikael sitter här inne positionerad. Varsågod och börja ställa frågor, Mikael. Det känns inte bra, men kommer jag bli framgångsrik? Titta inte in i speglarna, Mikael. Nej, jag gör inte. Hör du någonting? Någonting. Något konstigt. Jävla creepy. Jag vill faktiskt kolla i det speglarna. Nej, kolla inte i speglarna. Jag ser ju så fan på ritualen. Det är bara det. Ska jag testa en till fråga? Kommer jag bli rik? Alltså framgångsrik. Ja. Rik och framgångsrik är ju... Men jag kan ta en annan fråga. Just det, jag ska förklara abort nummer 3 eller 4 eller 5. Jag vet inte vart vi är nu. Om jag och Sanna hör någonting nu i huset. Alltså det kan vara en smäll. Någonting som vi inte kan förklara. Då är det abort mission. Då ska vi ut härifrån och inte komma tillbaka förrän klockan 6. Ställ en fråga nu, Mikael. Så jävla creepy, för fan Pontus. Kan vi inte avbryta på något sätt?
Finns det någonting att öppna? Pontus. Okej, Mika. Tre frågor till. Sen får du gå ut. Nej, jag klarar inte. Vi får göra det. Jag har fotsteg, Pontus. Kan det där vara någonting annat? Kan jag vara det? Jag tror inte det är någonting annat det där var. Mikael, abort mission! Efter det här så slutade vi tyvärr filma för kvällen. Vi var för uppskrämda. Vi satt oss i bilen och åkte därifrån. Mikael skulle få sova hemma hos oss. Men vi stannade till och tänkte att nej, vi ska inte bli rädda för någonting som troligtvis bara är hokus pokus. Så vi vände om, hem till Mikael. Läget var hur lugnt som helst. Det var lite läskigt att gå in igen, men det var lugnt. Jag tog mina grejer, alla GoPros, och for hem. Men när vi kom hem och kollade på allt footage så märkte jag något som fick mig att bajsa på mig, bokstavligen. GoProserna hade slutat spela in nästan samtidigt, alltså någon sekunds intervall, bara några moments innan det här ljudet hörs. Ljudet som i mina öron låter som fotsteg. Men sen kickade min logik igång. Och det var att GoPros batterier slutade bara. De bara gav upp för att vi hade spelat in över en timme. Så att de dog bara samtidigt. Och de hade lika mycket batterier i sig också. Så att it makes sense. Oavsett, väldigt obehagligt. Vi har nog bara skrämt upp oss själva. Och det finns troligtvis en logisk förklaring till det vi hörde. Jag menar, det är ett hus. Ett hus låter. Hur som helst, stort tack för att ni har kollat. Glöm inte att spana in våran spreadshirt. Jag tror det var jättelänge sedan vi gjorde reklam av våran spreadshirt. Men vi har ju liksom en tröjbutik med massa coola tryck. Så spana gärna in den butiken. Det är ingenting som vi tjänar pengar på. Utan vi har valt att försöka sänka priserna så att det ska bli så billigt som möjligt för er. Men nu ska jag inte babbla för mycket. Jag hoppas att ni har det superbra där hemma. Förskräckligt bra till och med. Så ses vi på andra sidan. Bye.